Nej, alltså det här känns ju jättekonstigt att vlogga härifrån igen. Men ja, jag sitter på mitt rum. Ni har ju sett det förut. Men jag har typ lyckats få allting på plats. Möblerat om. Och nu så ska jag byta ut den här skrivbordsstolen. Den här. För att den är, alltså ni ser här, den är alldeles trasig. Och sen så är den helt ner sutten. Så där har jag underbordet. Köpte den här också. Ett rosa lackbord. För 29 kronor. För en sån fyndvara. Så jag ska ställa in där inne, tänkte jag. Eller här. Jag har inte bestämt mig än. Men den ska jag bygga ihop nu. Så. Before. Och efter. Så supersnyggt. Jag är jättenöjd. Den är skön. Och mjuk och fin. Så nu kan jag sitta här och. Jag försöker hålla på att ladda upp min flyttvlogg, sista delen. Men det vill inte liksom komma längre än till 78%, så att jag vet inte hur jag ska göra. Ja, ja. Jag håller på och kollar på Veronica Mars. Och ska fixa det där bordet dit, har jag bestämt mig för. Om du får plats. Hej! Woho, var är jag någonstans? Jag är faktiskt hos min mormor för att vi bor ju hemma nu, jag och Emil. Och jag började en, gud det har jag inte sagt, jag började en nagelterapeututbildning i måndags. Och den 1 februari började jag. Och då behövde jag kunna ta mig in till stan. Och det kan inte jag göra om jag bor ute hos mig. För jag har ingen bil, jag har ingen körkort. Och bussarna går till 5 gånger om dagen. Så nu bor jag här. En liten stund. Det är en jätterolig utbildning, verkligen. Vi har precis provat på lackgel. Och... syns inte. Okej, ni kanske ser lite. Det är en jättediskret färg. Som jag har här på naglarna. Och det gör verkligen... alltså, naglarna är jättestarka. Mina naglar är så himla trasiga. Jag har fått så himla mycket material på dem. Så de var jättetrasiga. Det är trasigast ever. Så nu får jag nöja mig med lackgel. Och ja, nej, men jag tänkte visa lite grann. Sen på fredag när jag tar hem allt mitt material, så kan jag visa vad jag har fått i min påse. Just nu håller vi på med manikyr. Och 26 februari har vi manikyrprovet. Och sen börjar vi med gel. Så då ska vi börja bygga och hålla på med gel och så. Men jag har fått ett nagelbord. Min lärare ville inte ha kvar det. Så då fick jag det. Jag kan visa. Det är bara en bordsskiva, men den är perfekt. Så här ser den ut. Och ja, men skittråkigt tänker ni. Och det var bara den här bordsskivan. Kolla, de här är till och med kvar som man kan dra bort. Och så finns det plats för ben där. Och då var jag på Ikea. Oj, ursäkta, jag ropade. Då var jag på Ikea och köpte 4 stycken ben. Så nu tänkte jag att jag ska försöka bygga ihop det här. Tänk så hitta det.
Hej! Nu har jag gått min första vecka på... Åh, oh, vilket konstigt ljus. Så. Jag har gått min första vecka på utbildningen. Och det är så kul. Och jag kan visa lite hur det ser ut nu. Ni såg ju att jag fixade ihop nagelbordet. Inte helt själv, men jag gjorde det. Och så här, gud det är så dåligt ljus. Så här ser det ut. Jag kan tända. Så här, lite så ser det ut. Just nu. Jag skulle kunna visa er alla grejer som jag fick från skolan. Jag vet inte om ni är intresserade av det, men jag ska kunna göra det i alla fall. De är där nere i den här påsen och sen står de massa grejer här. Okej, är ni beredda på att se allt som ingick i kursen? Eller vad man ska säga. Okej, nu kör vi. Tada! Så allt det här, jag ska gå igenom det lite tydligare för er snart. Så allt det här fick vi. Plus refiller till korrekturpennan. Ett förkläde och ännu mer såna här som alltså man lägger på kudden liksom. Armstödskudden. Och har som skydd för bordet. Okej, jag ska se om jag kan lyckas guida er igenom hela det här. På så kort tid som möjligt. En pro pusher. Nu ska vi se. Focus, thank you. En som du pushar upp nagelbanden med. Plus en liten kniv i en andra sidan. Nagelborste. Nagelbandstång. Eller klippare eller vad man vill kalla det. En korrekturpenna. Och den fungerar så att... Nu är den här röd för vi har använt rött. Målar man utanför så kan man bara... Swipa den här bredvid och så försvinner det. Och det var de som jag fick refill till. Nu ska vi se. Grövre filar. Och det här är 150 och 180 grit. Lite finare filar med 240 grit. En trestegsfil. Så det är liksom först lite grövre. Sen finare. Och sen så sist är polerings... sidan med så här lite mer glansigare om man vill ha det. Nu ska vi se, fokusera. Så. Det här var de här som vi fick lackgelarna. Och det är en basgel. Det är en som kallas för, eller som heter Moonbeam. Där. En som heter Strawberry Red. Den här är jätteröd. Ni ser ju på naglarna här hur de ser ut. Och jag har Moonbeam. Och det är den. Och sen ett topplack. En nagelbandskräm. Och sen här bakom har vi Diamond topplack. Och det är ett lite starkare topplack. Ett vanligt topplack. Ett baslack. En ridge filler. Och det här är alltså bara till... Det här är bara till nagellack. Och här kommer tre nagellack. Och det är en lite ljusrosa-aktig som man använder till basen om man ska göra fransk. En röd och sen en Tippex-vit fransk med böjd pensel. Oj, jag känner mig lite förkyld. En UV-lampa, eller LED-lampa, jag har inte riktigt lärt mig skillnaden. Oj, nu står den här bak och fram också. Så jag ska se, jag ska koppla in den här till er så får ni se vad den kan göra. Så. Eller här kan ni se. Det är en sån här i alla fall. Och den här kan man snurra. Så. Så kan man kanske göra på tårna. Om man vill. Och den här är bara i 30 sekunder. Det är antingen 30 sekunder. Eller 60 sekunder. Så den fick vi också. Där.
En pumpflaska som jag har cleanser i. Och den står här. Den stora jumboflaskan. Nu så. En nagelbandsremover. Jätteskön. Och sen här är handspa. Och det är steg 1, steg 2, steg 3, steg 4 och steg 5. Steg 1 är en neutraliserande handtvål. Steg 2 är handpeeling. Steg 2 är en värmande oljekur. Steg 4 är en djupfuktande gel. Och sen steg 5 är en finish lotion. Här är en... vad står det? Supersnabb nagellacksremover. Massa så här pads. Ytdesinfektion. Det här är en till lackgelen och det är en bas- och toppcleanser. Ja, som sagt cleanser. Och det här är en lackgel remover. Handsprit. Tvål. Och hand- och body lotion. Och de här luktar jättegott. Det är gurka och melon. Det luktar supergott. Så ja, allt det här fick jag första dagen när vi kom dit. Och det ska bli så kul att se vad vi får i geldelen. Men det fattades några grejer som jag fick köpa själv. Och det var en sprayflaska som jag har vatten och tvål i för att stoppa den aktiva processen till nagelbandsremovern. Så då bara sprayar man här på naglarna. Och de här hittade jag på TGR. Och det var 3 stycken. Så de där 3. Ska vi säga så. För 20 kronor. Men jag tog självklart den rosa. De här får jag ha typ annat i. Och sen så köpte jag även 2 stycken. Nya lackgel. Och nu ska vi se. Ja, det här är Shimmering Peach och den ser ut sådär. Och sen min favorit, Sweet Candy. Och den är liksom, vet om ni ser. Den glittrar. Superfin. Och de här naglarna här som vi sitter på. Jag vet inte om jag kan ta av dem. De här, de kom inte med utan de fick vi. Vi fick 5 stycken var av våra lärare. Så då har jag satt på dem så här så man kan se vilken färg det är. Jag har en kvar. Som, de ser ut så här från början. Som jag... Oj, nu råpar jag. Som jag får måla på sen när jag har skaffat nya färger. Sen vill jag köpa ett gäng såna här. Så att jag kan sätta på såna här. För det är jäkligt smart. Att, och det ser väldigt fint ut. Att ha det stå så här. Men ja... Så här såg det ut alltså. Och sen så fick jag ju som sagt bordet också av Kristina, våran lärare. Supergulligt, jag behövde bara köpa till ben. Så jag är så himla nöjd. Det ska bli så kul när jag flyttar hem igen sen. Och kan ställa upp allting. Och så har jag alla mina andra nagelgrejer hemma också. I min nagelväska. Och jag ska göra en uppdaterad nagelväskvideo. Och lite sådär. Så ni ska få vara med när jag rensar igenom den. För jag har fått några förfrågningar om liksom videos på att såhär, organisera nagelgrejer och så. Och det kommer definitivt komma nu när jag har fått så mycket nytt. Men ja. Gud, det här är så kul. Jag vill bara sitta och hålla på med mina naglar hela tiden. Men det är inte bra att hålla på för mycket så att jag måste nog ta och lugna ner mig lite. Och jag bara längtar jättemycket tills jag har ett eget ställe. Eller jag och Emil har ett eget ställe. Så jag kan ha ett rum som en liten salong. Men ja, nu ska jag fota lite mer. Jag ska fota grejerna som står här. Och sen så ska jag blogga lite. Och ni får gärna gå in på min blogg om ni vill det. Jag är inte jätteduktig på att uppdatera. Men jag försöker. Jag hittade också de här på Dollarstore faktiskt. Jag har ju köpt såna här tidigare på
på eBay. Och de har väl kostat typ så här 10 kronor styck. Men nu fick jag 2 för 10. Så de 2 köpte jag på Dollar Store för 10 kronor bara. Så det här kommer jag aldrig mer handla på eBay. Så mycket billigare på Dollar Store. Och sen även den här. Lite flera fack. Och även den kostade 10 kronor. Men då var det bara den. Ska se om jag kan öppna den här. Hallå. Ja, så. Jag vet inte vad jag ska ha här i. Men i de här ska jag i alla fall ha dekorationer såklart. I den här vet jag inte alls vad jag ska ha. Jag vet inte vad som får plats. Nej. Nej. Nej, jag har inte tänkt det här. Ja, men den får plats. Jag har inte tänkt igenom det här alls. Jag får se vad som kommer att ligga här i. Kanske att jag lägger alla såna här som är omålade där i. Ingen aning, vi får se vad som händer. Så smart. Så det var det jag ville visa också. Nu ska jag typ plocka ihop allt det här. Fixa ordning för en kund imorgon. Så, se ja.